Och där kommer ju ettan. Erik Silver goes for the gold. Åh, där har vi 1-0. Och det är, vad heter han nu igen? Det är ju strålande av Manne. Han har inte varit känd som tekniker kanske, men det där skottet är ju så perfekt det kan bli in vid stolpen bara. Skott. Det där. Upp i krullan och Vevos chanser tynnar bort. Med magen! Och det är Magnus Lundström som gör andra målet i matchen. Arvinge leder nu med 3-1.